Här finns det en yta än en gång i vänstervinkel. Och då sitter avslutet fram till 1-0 VSK. Ett mycket fint avslut. Här kommer Linda Lohiniva. Utmanar, kliver in, får bollen för långt ifrån sig, men den går fram ändå till medspelare och det är 2-0 till VSK. Det är väl Charlotte Selbeck som snappar upp den bollen som Lohiniva tappar. Selbeck. Här kan det gå fort för VSK. Matilda Eklund. Inspelet framför mål och då har vi 3-0. Kommer där mot Grönoset. Oh, oh, oj, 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 vilken träff av Tova Grönoset. Och nekligen så. Istället kommer det en ny VSK-attack här och det är friläge. Och det är 5-0. Galina Mikhailova skvätter upp den där i nättaket. Skottet i mål. Det är 6-0 till Västerås. Ja, vi öppnas till slut ganska enkelt ändå. Och då är det full fart framåt på Galina Mikhailova. Galina Mikhailova gör ju det där så jättefint. Och det är hennes tredje mål för kvällen fram till 7-0. Och nu är in en liten annan position på mittfältet. Och här är det Charlotte Selbeck som kan sätta åttan. Och det gör hon ju distinkt och säkert. Lagkapten Selbeck.